alla glada människor. Hoppas ni har en bra lördag. Det har inte jag. Nej, jag skojar. Klart att jag har. Det enda som är tråkigt den här lördagen är att vädret sviker oss. Jag trodde att jag skulle gå ut idag och gömma mig bakom de här solbilderna. Solbilden inte faller. Jag får gå ut i regnet istället. Det funkar inte bra. Oj. Det är Melodifestivalen ikväll och vilket bidrag jag röstar på jag ingen aning om, för jag kommer knappt ihåg vilka som är med. Men jag kanske ska till Globen ikväll på kolla där, live. Eller så ska jag på efterfesten. Jag har inte bestämt mig, för jag är jättesvårt att planera, så jag tycker att det är svårt att bestämma mig. Jag tar det ikväll helt enkelt. Men nu ska jag gå ut i regnet och ha det gött. Och hoppas ni får ha det bra. Ni där hemma eller ni där som läser min blogg. Ha det bra. Puss och kram. Jag vill passa på att hälsa till Linn i Florida. När jag ändå är på tråden. Och hoppas du har ett underbart liv. Och snart är det maj och då kommer jag. Kan jag passa på att säga hej till Sara som bor i LA. Du har en fantastisk bra blogg. Ha det bra.